Börsoro efter helgens upptrappning i Mellanöstern. Stockholmsbörsen handlas ner i linje med övriga europeiska börser. Även terminerna i USA pekar mot öppning neråt. De föll över 100 punkter efter Hamas-attack i helgen. Notera att räntemarknaden i USA är stängd idag. Välkomna till Börskoll måndag den 9 oktober. Ja, oroliga marknader medan olja och guld stiger. Men vilka ytterligare konsekvenser väntar då i konfliktens spår? Henrik von Sydow kommenterar här i studion. Konflikten får även försvarsbolag att avancera på börser världen över, däribland svenska Saab. Men bolaget har ingen försäljning till Israel. I en helt annan sektor så har vi fått teckningsintervall i Rusta som kommer till börsen den 19 oktober. DI:s Julia Forsberg analyserar värderingen senare i programmet. Vi börjar med dagens stora nyhet. Det som hände i helgen då terrorstämplade islamistgruppen Hamas utförde då i lördags omfattande attacker mot Israel. Och Israel har då svarat med stridsflyg mot utpekade terrormål i Gaza. Minst 1100 personer uppges vara döda, 700 israeler och 400 palestinier. Och detta är alltså då bara de som har räknats hittills, ett stort antal skadade naturligtvis. Israeliska militären har kallat in 300 000 reservister och även lagt en blockad nu mot Gaza, så varken el, mat eller drivmedel kommer in där. Stor politisk oro naturligtvis, men vi ska försöka ta ner det till ekonomiskt fokus också. Vi gör det med hjälp av Henrik von Sydow, omvärldsstrateg på Carnegie som har kommit hit. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, vi börjar någonstans med de ekonomiska konsekvenserna av det vi då precis har börjat få se. Vad skulle du säga det? Ja, de omedelbara konsekvenserna har vi delvis sett nog tagit in. Och det var ett kraftigt börsfall på Tel Aviv. Israeliska tillgångar värderas ner. Det var det största börsfallet på 7 år. Så det är en omedelbar konsekvens också på de regionala börserna. Ja, för den börsen ska ju sägas vara öppen. Den var öppen i söndags, precis. Under dagen så har vi sett just då hur det nu kommer in en ökad osäkerhet om hur oljepriset kommer att utvecklas. Och det har vi ju noterat på marknadsreaktionerna under dagen också. Till det så kan du säga att du nämnde det kort också. Investerare börjar nu så att positionera sig för en flykt till kvalitet. Man börjar titta på att söka säkra hamnar. Du nämnde guldet, du kan också säga dollarn, du kan säga amerikanska statspapper, obligationer. Råvaror blir mer intressanta för investerare i en miljö när den geopolitiska risken globalt och i Mellanöstern då stiger. Ja, men det vi vet ifrån kriget i Ukraina, hur oroliga ska vi nu vara att vi får ytterligare en stor oro så här? Ja, men det är väl just det, att det här är ju så att säga som en ny hotspot då. Det blir liksom en ny geopolitisk risk som ska adderas till de som investerare redan har levt med. Ukraina-konflikten och kriget i Europa är ju en sådan, men också tuffa spänningar mellan USA och Kina, det vet vi. Nu kommer det som vi inte riktigt har sett som ett riktigt besvärligt område för investerare. Det kommer nu upp alldeles uppenbart då genom kopplingen till energipriserna. Det kommer också då i ett läge där vi vet att den globala ekonomin tappar fart. Det som har skrämt börsen under sommaren och efter sommaren, det har ju faktiskt varit just det här att oljepriset har drivit uppåt och därmed så att säga kommit tillbaka med mer inflationsoro och en rädsla för att centralbankerna inte är färdiga med sina räntehöjningar. Det här högre för längre tema, så att säga high for longer, det har ju delvis blivit så att säga förstärkt av att just energipriserna och oljepriserna har dragit iväg. Så att det är alltså uppenbart, den största risken nu, det är väl det här, liksom så här hur lyckas konflikten bli då så att säga begränsad, koncentrerad till att bara handla om Israel och Palestina och fokus på Gazaremsan, fokus på Hamas. Eller det som jag uppfattar alla oroar över, det är förstås just detta, blir det här en regional så att säga, liksom eskalering utav det, att det blir en konflikt som berör länderna runt omkring och alldeles uppenbart då särskilt fokus på Iran, som ju är det stora oljeproducerande landet. Och vad säger du där? Hur stor är risken att det här faktiskt sprider sig? Eller går det att begränsa till att handla just om Israel och Gazaremsan? Ja, det är ju det som utifrån ett marknadsperspektiv så skulle ju det första då att man begränsar till just Gaza och håller den där. Det skulle ju naturligtvis vara det mest positiva. Och också att det israeliska svaret kan komma ganska snabbt och vara effektivt. Det är väl det bästa ur ett marknadsperspektiv. Det svåraste är att den sprider sig. Jag tycker vi ska titta och lyssna noggrant nu på hur Israels regering uttrycker sig om framförallt då Irans involvering i detta. Hur beskriver de detta när de får frågor om det? Det tror jag kommer vara en viktig indikation framåt i detta. Det
går inte att utesluta att det här blir en regional eskalering. USA har flyttat amerikanska stridsfartyg närmare Israel. Det kan tolkas som en oro över att amerikansk underrättelsetjänst oroar sig för att det här kan komma att eskaleras. Det allra mest besvärliga skulle förstås vara så liksom om det blir en mer omedelbar direkt konflikt mellan Israel och Iran. Den risken är inte noll. Det är inte ett huvudscenario, men den är väsentligt högre efter helgen än vad den var före. Nu, så att jag tycker det är viktigt nu att titta på hur israeliska regeringen faktiskt kommenterar särskilt då Irans involvering. Och notera det då att det israeliska svaret kommer bli väldigt viktigt för vilken dynamik som det blir i den här processen. Och det är så många som har pratat om att det här är ett 11 september för Israel. Det är unprecedented, man är utan motstycken, historisk händelse. Så de måste ha många alternativ på bordet, Netanyahus regering. Och vilket vägval de gör, det kommer bli väldigt viktigt för hur konflikten spelas ut. Mm. Du var inne på att vi redan sett då direkta konsekvenser i form av att oljepriset har stigit. Senast tittade var det över 3% någonstans. Så vi kan lyssna till hur det lät i Börsmorgon där DNBs oljeexpert Helge André Martinsen sa att han inte tror att konflikten förändrar utsikterna för oljan långsiktigt. Då. Men det handlar ju då naturligtvis om Iran och USA inte dras in mer i den här konflikten. Att den konflikten inte kommer till att påverka världens oljeproduktion och i väsentlig grad. Vi tror konflikten kommer till att vara isolerad till Gaza. Och vi tror i utgångspunkten då inte på någon regional konflikt. Det enda stället där man kan potentiellt mista oljeproduktion är från Iran och att amerikanerna håndhever sina sanktioner mot Iran tuffare. Så att Irans oljeexport kan falla något i efterkant av konflikten. Det är den enda fundamentala ändringen vi kan se per nu. Mm, oljepriset alltså 3-4% har pendlat under dagen, men just nu över 4% alltså uppåt. Henrik von Sydow, trots att då de här involverade länderna Israel och Palestina inte är några direkt oljeproducerande länder, så ser vi ändå den här kraftiga reaktionen. Hur kommer den sig? Ja, det är ju en spekulation på att utbudet kan komma att minska. Det vet vi också historiskt. Så fort det blir krig eller kris i Mellanöstern så pressar det oljepriset uppåt. Det ska man ha med sig på temat att det kan bli en ökad volatilitet kopplat till oljepriset. Jag tror att oljepriset också kan komma att bli en indikator just på vad som är risken för att konflikten regionaliseras och eskaleras på det sättet. Där kan oljepriset faktiskt vara en ledande indikator. Mm, för du var inne på också energipriser just nu. Vi håller på att försöka dämpa inflationen. Ja. Hur stora är riskerna för att det här spär på inflationen ytterligare? Ja, det är, som jag nämnde, det har varit ett orosmål. Man ska ju samtidigt säga då, alltså, om det är så att oljepriset nu går upp, då kommer det ju så att säga fungera dämpande på den globala konjunkturen. Vilket ju blir då en motvikt mot att inflationen skulle ta fart. Så att det finns, man kan ha en liten balanserad syn på det där, men jag är helt säker på att marknaden kommer inte uppfatta det som positivt, utan det kommer driva en oro då för att vi inte kommer ur den inflationsmiljö vi är i, att det kommer ta längre tid innan centralbankerna kan börja sänka räntan och så vidare. Så att det kommer vara många blickar som fästs hårt på oljepriset nu. Förutom oljepriset då, vilka största marknadsoroligheter ser du framför dig? Ja, det här kan ju då vara någonting som bidrar till att vi får också en ökad volatilitet på börserna. Återigen, tittar man historiskt på sambanden, så när vi har kriser i Mellanöstern, oljepriset uppåt och börskurserna brukar vara lätt nedåt. Nu är det alltid en viss volatilitet när det här händer, det är mycket uppmärksamhet på det. Så här, naturligtvis så kommer mycket vara kopplat just till hur det här nu spelas ut de närmaste dagarna och också de närmaste veckan. De närmaste dagarna blir väl sannolikt ett fokus då på att försöka göra operationer i Gaza mot just Hamas ledarskap i detta. Men som sagt, viktigt att spana på kommentarerna om Irans involvering i detta från den israeliska regeringen. Men också hur andra relationer, titta på Kinas kommentarer i detta, hur andra länder nu positionerar sig i konflikten. Och oljepriset har stigit, guldpriset har stigit, även försvarsbolag stiger på världens börser idag. Saab säger att man inte har någon exponering mot regionen, att man inte har någon försäljning till Israel. Men är det här också mer
en medvetenhet från marknaden att vi har ett annat geopolitiskt läge, skulle du säga? Ja, det är ju en sektor, försvarsindustrin som sektor drivs ju faktiskt av oro. Så att det kan förklara vad gäller just Saabs, så tror jag att de hade en ordentlig nedgång i fredags. Precis, ja. En köpräck idag och också en dålig fredag. Mm. Så att de plockade upp lite av det. Men alldeles uppenbart, och det har vi ju sett också tidigare då, att försvarsindustrin drivs av en oro. Mm. När vi har den här geopolitiska oron också. Sen när man får då tecken på att den upprustningstrend som vi har sett ett tag, att den fortsätter. Så det påminner ju tveklöst om att vi lever i en tid där det militära konflikter dessvärre har blivit allt mer vanliga. Vi får fortsätta följa den här utvecklingen. Henrik von Sydow, stort tack för att du kom till studion för att kommentera. Tack så mycket. Ja, vi noterar ju att försvarsbolag stiger på världens börser idag. I London stiger BAE Systems 3,5%, som bland annat äger Hägglunds och Bofors i Sverige. Tyska Rheinmetall är upp nästan 4,5%. I Oslo är Kongsberg upp 3,5%, och här på Stockholmsbörsen avancerar Saab 8%. Värt att notera är att Saab i ett mejl skriver till DTV att de inte har någon försäljning av försvarsmaterial till Israel. Och i fredags så fick ju bolag en höjd rekommendation från SEB till köp med riktkurs 650 kronor. Banken skriver i analysen att den senaste tidens kursnedgång, som inför idag summerades till 15% sedan mitten av september, innebar ett bra tillfälle att gå in i aktien, samt att, citat, efterfrågemiljön för Saab fortsätter vara starkt med stöd av växande militära upphandlingsbudgetar. Och riskkapitalet EQT, de backar 5% idag efter att DI:s Magnus Dagel då skrivit en säljrekommendation i helgen. Han menar att bolagets marknad blivit sämre och att aktiens värdering är hög. Det är därför läge att passa på att sälja innan storägarna hinner göra det. När man tittar på det här från lite lekmannaögon, så tycker jag det är väldigt konstigt affärsmodell som är tiltad mot partners och inte till moderbolagets aktieägare. Mm. Den är tiltad mot partners i det avseendet att partners får väldigt bra betalt när affärerna går starkt, eller? Ja, jag tycker det. Det är många miljardärer i EQT som har med och startat där, som nu vill sälja och har sålt. Och vi ser att i modellen då med carried interest, som man kallar det, så är det ju alltså att partners och anställda tar 65% och moderbolagets aktieägare får 35%, då, en vanlig riskkapitalmodell. Men jag tycker det är liksom den modellen är ju tiltad mot partners och inte mot aktieägarna. Stockholmsbörsen backar nästan 1%, vilket är aningen mer än europeiska diton. Terminerna för Wall Street indikerar tapp på ungefär 0,5%. Inte att förglömma också att amerikanska räntemarknaden är stängd på grund av Columbus Day. Efter Hamas attack mot Israel i helgen stiger guldpriset 1% till $1,849 per uns. Guld ses ju som ett safe haven. Även oljepriset stiger där över 3%. Brentoljan kostar nu över $87 fatet. Det här får också flera oljebolag på Stockholmsbörsen att lyfta. Bäst på storbolagsindex går för Ericsson, som stiger 2% efter att Handelsbanken höjt sin kortsiktiga rekommendation på 3 månaders sikt för aktien till köp från tidigare behåll. I botten på samma index hittar vi SBB som faller 5%, därefter att både Nordea och Arctic sänkt sina riktkurser för fastighetsbolaget inför bolagets rapport 9 november. Nordea upprepar rekommendationen sälj, medan Arctic upprepar sin köprekommendation. Sandvik backar 2%. Enligt finska medieuppgifter ska bolaget inleda förhandlingar som innebär att nära var tionde anställd i finska Tammerfors kan få lämna bolaget. Det är på grund av minskad efterfrågan i gruvindustrin, samt att omställningen till elektriska maskiner kräver nya kompetenser. Volvo backar inte lika mycket, men ändå 1,5%. UAV-fackanslutna vid Volvo-ägda Mack Trucks har avvisat ett föreslaget 5-årsavtal och började strejka för en dryg timme sedan. IT-återförsäljaren Dustin rasar 9%. I fredags slopade Kepler Chevreux sin köpstämpel för IT-återförsäljaren då man förväntar sig en fortsatt svag marknad för Dustin och att bolaget kommer genomföra ytterligare några kvartal med motvind. Och i en analys i DI idag så skriver Richard Bråse också att bolaget är överskuldsatt med ett brant fallande resultat och ger rådet att avvakta ny emission som enligt tidningen rimligen presenteras redan på onsdag efter rapporten.
Så till Rustas kommande börsnotering. Prisintervallet i noteringen blir 43 till 50 kronor per aktie, vilket motsvarar ett börsvärde på 6,5 till 7,6 miljarder kronor. Och första handelsdag väntas bli den 19 oktober. Och medan jag pratat så har DIs analytiker Julia Forsberg tagit plats här i studion. Välkommen. Tack. Vad säger du om en värdering för Rusta på 6,5 till drygt 7,5 miljard? Ja, alltså som jag varit inne på tidigare så är det lite brist på bolag att jämföra med på börsen. Men ser man till när konkurrenten Dollar Store såldes i somras så gjordes det till en värdering på ungefär 2 miljarder kronor och en multipel på 11 gånger rörelseresultatet. Använder man den multipeln för Rusta och fjolårsvinsten så blir ju värderingen runt 6 miljarder. Men Rusta hade ju också ett väldigt stort vinsttapp förra året, för att man inte riktigt tog ut prisökningar mot kund. Och det här ser ut att vända redan i år och de har ju släppt lite siffror för första kvartalet. Och där så ser man att rörelsemarginalen stiger. Så om man antar att bolaget fortsätter växa som de gjorde också i första kvartalet och att rörelsemarginalen klättrar upp mot 8% igen så ser det ganska lågt ut. Och Rusta har ju också haft en väldigt fin kundtillväxt och man har också haft bättre marginaler senaste åren om man då bortser från förra året. Det är ett bolag i en bransch som har de växer väldigt mycket redan innan inflationen och nu gynnas man ju liksom av att konsumenterna letar låga priser. Så att, ja, det ser väl lite lågt ut, men sen så har vi också ett ganska stort börsklimat får man ju ta med sig. Och många detaljhandlare som är pressade på börsen och det kan väl göra att den här värderingen kanske kommer ner lite. Mm. Men för en värdering på över 6 miljarder, alltså även om det är svårt att hitta konkurrenter, men detaljhandlare på det börsvärdet, alltså jag tänker att det är typ bara i H&M som är större. Ja, det finns ju några fler också och vi har ju bland annat Clas Ohlson som värderas till ungefär 8 miljarder och det är väl också kanske det närmaste man kan komma liksom så på börsen. Och kikar man på Clas Ohlson så omsatte de ungefär 9 miljarder förra året och Rusta ungefär drygt 10 miljarder. Så använder man även liksom värderingen från Clas Ohlson och översätter det till Rusta så indikerar det också en värdering någonstans runt kanske 10 miljarder. Sen får man ju med sig att även om det finns en del likheter så finns det också många skillnader så det finns väl ingen liksom så klockren jämförelse. Nej, men Rusta är ju mycket mer att man har ju inte samma onlineförsäljning och så. Nej. Men om man då ska försöka summera det så låter det ju ändå som att det kan finnas en ganska fin uppsida i Rusta givet den värderingen man kommer till börsen på. Jo, men jag tycker det och jag tycker också att bolaget har väldigt bra förutsättningar att växa och jag tycker att det ser ut som att man är på väg att klättra tillbaka till en rörelsemarginal över 8% och då tycker jag absolut att det borde finnas en uppsida i det här. Sen är det svårt att säga kortsiktigt för det kan ju bero så mycket på liksom klimatet och sådär. Men på lite längre sikt borde det absolut kunna komma upp över det här. Mm. Stort tack Julia Forsberg för att du kom hit. Tack så mycket. Och nu ska vi över till Nobelpriset. Det är Harvard-professorn Claudia Goldin som tilldelas Sveriges riksbankspris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne. Det är för att hon, citat, förbättrat vår förståelse av kvinnors arbetsmarknadsutfall. Claudia Goldin är professor på Harvard, arbetsmarknadsekonom och ekonomhistoriker. Och hon får priset för att hon har radikalt förändrat vad vi vet om kvinnors arbetsmarknadsdeltagande och löner, både över tiden historiskt men även idag. Skulle du kunna sammanfatta hennes forskning och vad hon har kommit fram till? Ja, hennes bidrag är enormt, alltså, det är svårt att sammanfatta väldigt kortfattat. Men vad hon visar är bland annat att om man tittar på långa tidsserier över kvinnligt arbetskraftsdeltagande så ser det ut som en U-kurva, det vill säga att man går långt tillbaka i tiden så var det en stor andel kvinnor som faktiskt jobbade om man går tillbaka till jordbrukssamhällen. Sen under industrialiseringen så föll faktiskt andelen kvinnor som arbetade och framförallt gifta kvinnor arbetade ute på marknaden i mycket mindre utsträckning. Och sen de senaste 100 åren har vi sett en i princip en stadig ökning i andelen kvinnor som arbetar.
Så det är ett bidrag. Ett annat bidrag är att de tittar på hur lönerna förändras. Lönerna är relativt, kvinnors löner relativt. Men och under långa perioder har nästan ingenting hänt. Trots en kraftig ekonomisk utveckling så har lönerna stått stilla. Hon kan också förklara varför det ser ut på det här sättet. Och ett tredje viktigt resultat, det handlar om hur det ser ut idag. Och där visar hon att många, en stor del av lönegapet kan häröras till barnafödaren, framförallt första barnen. Så innan man får barn så ser det ut ungefär så att män och kvinnor tjänar ungefär lika mycket inom samma yrken. Men efter man får sitt första barn så blir det en markant skillnad i löneutvecklingen mellan män och kvinnor. Inga nya Nobelpriser på agendan imorgon, men väl både bolagsrapport och inflationsförväntningar. Ylva Johansson ger oss tisdagens höjdpunkter här. På tisdagen då håller vi ögonen på hur portföljbolagen i familjen Kvibergs investmentbolag Öresund utvecklades i det tredje kvartalet. I Q2 så minskade ju bolagets substansvärde och halkade samtidigt efter jämförelseindex. Aktien, den är samtidigt ner 11% hittills i år. Och efter att SCBs BNP-indikator stigit mer än väntat i juli med 0,5% jämfört med månaden innan, vilket var bättre än väntat och framförallt drivet av hushållens konsumtion av främst nöjen som ökade, så är vi naturligtvis också nyfikna på hur utfallet ser ut för augusti. Utöver det så får vi även amerikanska inflationsförväntningar som ju är lite extra intressant, inte minst med tanke på det amerikanska KPI-utfallet på torsdag. Efter att inflationsförväntningarna stigit för första gången på 5 månader i augusti så väntar de återigen att sjunkit något till 3,2% på ett års sikt. Och sist, men inte minst, så släpper ju också internationella valutafonden IMF sin globala konjunktur prognos. I förra veckan så sa ju IMF-chefen Kristalina Georgieva att världsekonomin uppvisat anmärkningsvärd uthållighet och vissa framsteg i kampen mot inflationen, vilket ökat chanserna för en mjuklandning av ekonomin. Hon flaggade dock också för att man i den här kommande prognosen kommer visa att den globala tillväxttakten ligger långt under de 3,8% som var den genomsnittliga tillväxten de senaste 20 åren innan pandemin. Öresunds vd där, Niklas Pålsson, får ni höra mer om i Börsmorgon. Han kommer vid 9-snåret någonstans. Missa inte det programmet då imorgon. Nej, men redan idag så börjar ju registreringen till drömportföljen. DIS och privata affärers aktietävling. Det är gratis att tävla och deltagarna får ju investera en fiktiv summa på 1 miljon kronor i aktier på Stockholmsbörsen med målet att få en så hög avkastning som möjligt. Registrering från och med idag, alltså även om själva startskottet för när man kan börja handla är den 23 oktober. Tävlingen pågår fram till fredag den 15 december. Nicka, har du satt ihop någon drömportfölj ändå? Jag har ju några veckor på mig, men det är klart att vi på DI är med och tävlar. Och det finns ju också flera experter, både från DI och från privata affärer, som man kan ta rygg på om man vill. Själv då? Ja, vi får se om det är några som tar rygg på mig, men jag ska vara med i alla fall, det ska jag. Missa inte det, missa inte heller våra program med start imorgon klockan 07:00. Trevligt.